Orkar inte mer. Ja, men, åh, vet du vad 0 plus 0 är? Så lite bryr jag mig. Du, kärringen ovanpå är galen. Åh, vad jag bryr mig. Men det är snyggt att ha gitarren under hakan, eller? Sa du för något? Du har... Vad säger du? Ja, men du har gitarren. Åh, jag hör inte vad du säger, ursäkta. Ja, men lägg det här. Sa du? Du går inte fram riktigt här. Seriöst, vad håller du på med? Vadå? Ah, nu börjar du månadsspara. Vadå månadsspara? Ja, men så du kan ljudisolera. 2000 spänn, månaden.